Alltså det låter ju helt fruktansvärt när man hör om det så. Samtidigt så förstår jag liksom att det kan bli fullt på anläggningen och sånt. Men då tycker man att de kanske kan hitta någon annan lösning. Dåligt är det ju. För man borde inte döda djur som det är liksom inte något fel på. Eller så. Visst är de gulliga, men hur mycket vet vi egentligen om hur våra djurparksstjärnor lever och dör? Alldeles för lite, menar vdn på Borås djurpark, som efter att SVT Nyheter i morse berättat om de senaste lejonkullarnas öde fått motta mängder av ilskna reaktioner. Kom då! Kom med dig! Av 13 ungar här de senaste 6 åren har bara 2 fått plats på en annan djurpark. 9 har ansetts som överskottsdjur och så småningom avlivats fullt friska. Det är ju målsättningen hela tiden att vi ska försöka få placerat de här djuren i andra djurparker. Men de sista 4 åren så har vi inte lyckats speciellt bra med det. Att friska djur avlivas på svenska djurparker är varken olagligt eller ovanligt, och företrädare för andra parker uttrycker idag förvåning över uppmärksamheten. Men bland andra organisationen Djurens Rätt menar att man cyniskt utnyttjar ungarna för att locka besökare och vill se fler exempel som i Holland och Belgien, där parker valt att minimera antalet födslar. Vi använder det här också, annars skulle vi ha betydligt fler lejon. Men samtidigt så behöver en lejongrupp djur av olika ålder för att må riktigt bra. Är du orolig över att det här faktiskt ska spilla över på besökarantal och bilden av Borås djurpark? Nej, det är jag faktiskt inte, utan jag tror att ärlighet varar längst. Och jag tror när det här har lagt sig lite grann att människor förstår vårt sätt att arbeta på.